har gjort en väldigt stark vår. Vi träffade ju på honom redan i januari på januariturnén där han var duktig. Jag har ju följt honom under våren. Och i en trupp på 29 spelare så tycker jag han hör hemma. Jag är rätt övertygad om att det här är en spelare som kommer ta plats i truppen framöver också. Han är både defensivt bra, han är både offensivt bra, bra passningsspelare. Han äter mark kan man säga när han rör sig. Nej, inte överraskad för det innan. Vi har ju sett honom lite tidigare också. Han gjorde rätt så bra från sig höstas. Sen har han fått en utveckling och pratade en del med Henrik Rydström om honom. Och Henrik beskriver honom som en spelare som är väldigt mottaglig och fått en väldigt bra utveckling. Väldigt klok, smart spelare. Anledningen till att jag log lite, det var väl om det var du som frågade mig efter eller någon efter matchen när jag bytte ut honom på januariturnén. För där hade han ju haft lite känning i knät innan och vi kör ju med så breda marginaler mot klubban så därför bytte jag ut, men han ville ju inte bli utbytt så han blängde ju på mig när jag bytte ut honom och det var rätt så roligt och det sa jag, tror jag sa det till dig efter och sen hade han ju fått frågor på det på själv och efter såklart att blängde du på Janne och då kom han till mig dagen efter så sa du Janne, har vi något problem eller? så sa jag att om vi hade haft något problem du och jag så hade du märkt det som jag sammanfattade med. Så att det är en härlig charmig kille men ja, ha roligt, jätteroligt en som jag sa innan äter yta i sitt sätt att röra sig och klok och trots sin ringa ålder redan så långt framme, så det ska bli jätteroligt.